Eller hur är det? Okej, okay, jag fann 4 stacks cobblestone. Nej, 3. Innan jag gör något dumt nu så ska jag göra mer pickaxes. Hur sätter man ut de här sugar canes? De måste vara i nära vatten. Ah, fuck vad rädd jag vart! Det exploderade. Holy fuck vad rädd jag vart! Men det här är väl ändå nära vatten?